Jonas Gunnarsson, det är dagen efter att SHL drog igång här igen och vi knep en seger med 5-1 mot Luleå igår. Hur kändes den matchen för dig? Jag tycker vi spelar väldigt bra faktiskt. Vi snackar om att spela matchen enligt vår gameplan i 60 minuter och det tycker vi följer bra. Och hur skönt var det att komma ut och få spela matchen igen efter nästan 2 veckors uppehåll? Ja, det är klart det var riktigt kul att vara tillbaka ute på isen igen. Det har ändå varit bra 2 veckor här nu, man kunde träna bra, men det är såklart att man längtar efter matcherna, så att det var kul. Tjuvstartade lite grann med att vakta båstaden från Pantern för tidigare veckan här också. Hur mycket håller du koll på hur det går för Pantern? Ja, jag följer ganska mycket faktiskt resultat och sådär, och de matcherna jag kan så tittar jag sådär när det inte krockar och sådär, så att jag följer en hel del. Och nu med ett antal bra matcher i rad här så toppar du statistiken för räddningsprocent i hela SHL också. Hur känns det egentligen? Ja, det är väl inget jag lägger någon jättestor vikt vid så, utan huvudsaken är att vi kan vinna matcher och sådär, och sen är det såklart kul att bidra, men viktigast är att vi tar 3 poäng. Vinna matcher hoppas vi att vi gör imorgon också när Brynäs kommer på besök. Tankarna inför den matchen? Ja, absolut, hoppas jag med. Det ska bli jäkligt kul faktiskt. Jag var inte med när vi spelade mot Brynäs tidigare här, så att det blir ett nytt lag för mig, men det ska bli kul.